4 och ett halvt år sedan så tyckte jag att övervakningen hade gått för långt och satt upp en webbsida. Jag detonerade och på bara ett par dagar så hade vi satt Sveriges nyaste parti. Jag vet inte hur många som växte upp på 80-talet, men jag gjorde det. Jag var alltså relativt gammal i vår parti. Jag har fyllt 30, jag tillhör fyllt 35. Men en sak som verkligen definierade oss här i Sverige och hela Västeuropa, det var att vi håller medborgarrätten väldigt högt. Vi är inte de var på något sätt vår identitet. Vi är inte de. Och de, det var Östeuropa som spionerade på sina egna medborgare. Vi gör inte så, sa alla, sa vi. Vi spionerar inte på våra egna medborgare. Det var hela vår identitet. Det var växte upp på 80-talet. Mitt under brinnande kärnvapenkrig. Idag säger man att situationen har ändrats, att världen har blivit så hotfull. Att det finns terrorister. Att det här på något sätt skulle motivera att man nu börjar spionera. Då tror jag man har glömt hur det var på 80-talet. Tidigt 80-talet så fanns det en grupp som hette Alphaville. Jag tror att de flesta kommer ihåg låtet Forever Young. Men jag vet inte hur många som hör vad det faktiskt handlar om. De fyra första raderna går: Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Men det är alltså det här som tryckar till ballader om kärnvapenkrig på 80-talet. Hotet då var inte att några knäppskallar skulle spränga en buss i Madrid. Det var att världen försvann under natten. Inte fan har världen blivit farligare. Men det som har hänt är att makten har förflyttat. Makten har hamnat i medborgarnas händer. Det är inte längre så att politiker och media kan sitta över mazarin och kaffe och bestämma vad vi alla ska diskutera. Utan idag kan var och en här gå ner till biblioteket, även om man inte har en egen dator, kan man gå ner till biblioteket, starta en blogg och publicera alla sina tankar till hela världen på tio minuter. Och på det här hotet att människor kan sprida osanktionerade tankar och idéer reagerar faktiskt hela världens regimer likadant just nu. Man reagerar med censur. Man reagerar med filtrering. Man reagerar med registrering, spårning, åsiktsregistrering. Vi vet ju minsann vad du håller på med, lilla medborgare. Du ska inte tro att du kommer undan med att säga saker som vi inte har godkänt i förväg. Ursäkterna varierar. I Egypten är det profetens heder. I Kina är det samhällets stabilitet. I Indonesien tror jag det var, så pratar man om religiös heder. Här i västvärlden pratar man framförallt om tilldelar av terrorister. Men åtgärderna är de samma. Och det visar väldigt tydligt att det handlar inte om terrorism. Det handlar inte om tilldelning. Utan det handlar om makt. Det handlar om makt över information. Makt över kultur och kunskap. Det är precis samma strid som var på 1500-talet. När tryckpressen kom och katolska kyrkan försökte förbjuda tryckpressen och lyckades! Tryckpressen förbjöd 1535 i Frankrike på begäran av katolska kyrkan. Man hade exakt samma diskussion då. För att man ska förstå vad som händer, alltså datalagringsdirektiv, det låter väldigt tekniskt. IP-adresser som går till olika länder och trafik på internet som går över länder som man ska registrera för nationens säkerhet. Vad är det för farligt med det här? Det är bara teknik. Ja, det är bara teknik.
Men det är teknik som används av människor för att kommunicera. Det är teknik som används av hela den uppväxande generationen. För att det är där man är social idag. Det är där man uppgås idag. För att man ska förstå vilket ingrepp som politikerna gör idag, så måste man backa bandet 30 år och se vad dagens lagar skulle betyda i det samhället. När jag växte upp på 80-talet. De lagarna som redan har införts, notera redan har införts, innebär att svenska säkerhetstjänsten skulle sätta mikrofoner under alla bord på kaféer, fånga upp alla brev och läsa dem och avlyssna samtliga telefonsamtal. Man skulle notera vem som pratade med vem och lägga nätverk över alla sociala nätverk. Detta är lagar som redan har införts. Och sakligt är inte det här en överdrift. Det är snarare en brutal underdrift. Vi har inte ens kommit in på att säkerhetstjänsten också avlyssnar vilka tidningar man läser. Vilka artiklar man läser i tidningarna, hur länge och i vilken ordning. Och det blir värre. Jag vet inte hur många här som läst Dagens Nyheter på nätet idag. Men man pratar om någonting med datalagringsdirektivet. Det är nästa steg. Det innebär att nu pratar man inte ens om nationens säkerhet längre. Nu pratar man om att alla människor vi tar kontakt med ska staten känna till. För ifall de vill använda emot oss. Nu är det inte ens frågan om att man pratar om att ja, men det är ju för nationens bästa. Nu är alla ärliga. Det är för att vi ska sätta dit det jäveln. Datalagring innebär att alla kontakter vi tar överhuvudtaget med andra människor ska registreras. Hur länge vi hade kontakten, när den var och även varifrån. Notera den lilla varifrån. Det betyder alltså att våra mobiltelefoner blir nu statliga spårsändare. Varje fotsteg vi tar, så tar sig staten rätten med våld att känna till det och komma ihåg det för att kunna använda det emot oss. Hade en politiker företag det här på 80-talet, så hade deras karriär tagit slut där och då. Och det hemska här är att andra riksdagspartier pratar också om de här frågorna och låtsas ha ett heltäckande program för att försvara integriteten. Men det som jag tycker är så oärligt är att det är det första de kompromissar bort. Som ett 5% i parti i riksdagen eller 6% i parti i riksdagen, så kan man inte få igenom en heltäckande politik. Och då ska man inte låtsas att man kan få det heller. I Dagens Nyheter idag så stod det solklart att Centern är visserligen mot att man ska registrera människor på det här sättet. Men de kommer att rösta ja då. Hur ska man som väljare veta det? Hur ska man som väljare att veta att de måste fråga vad vill ni? Och få ett svar. Och sen fråga, och hur tänker ni rösta? Och få ett annat svar. Hur ska man veta det? Idag så är det klart att alla riksdagspartier, faktiskt även vänster sedan ett par timmar tillbaka, kommer att rösta ja till den här datalagringen som gör våra mobiltelefoner till statliga spårsändare. Utvidga den regim som på 80-talet skulle inneburit mikrofoner under kaféborden. Är det så konstigt att ungdomar revolterar och säger att deras integritet blir kränkt? För de handlar inte om IP-adresser. För de handlar inte om teknik. För de handlar om att staten med våld trängs in i deras privatliv. Och där är det så att Piratpartiet gör ingen hemlighet av att vi siktar på våra parti kring 5-6%. Då kan man inte få igenom en heltäckande politik. Har man 5% så står man för en tiondel av 50% som är majoritet. Då får man igenom en tiondel av politiken. Då ska vi inte låtsas
och säger att vi har svar på alla frågor, som om vi kunde få igenom en heltäckande politik.